Sea un poco sotto il disegno. Il nostro disegno è sotto il cappello. En het duurste kan ik ervoor betaald. Ja. First wat we doen, gaan we dit op YouTube en dan fik op dan. Hoe is bij hem? Die mijn kanaal. Dit is Du, det här sitter inte åt så bra. Jo då. Men alltså, vi måste ta ner dem lite mer. Nej då. Okej, du får jag allting då. Ja, vi såg det. Jag ställer mig i skuggan. Du missade några. Förra gången vi satt upp det så gick det helt och kaos. Vi bara satt upp någonting. Vi bara satt bara, eller hur David? Det var faktiskt ganska bra. Ja, förutom lådorna. Vi ska försöka, David ska försöka sätta det bättre. Går det bra? Den har gått loss. Där. David. Varför kan du hjälpa till där? Nej, så. Alltså. Tyst med dig, Alice. Du är inte med i videon. Men alltså, hur ska jag kunna hjälpa till? Jag har ju bara en hand. Ja, men där kan man fixa med. Tryck då. Ja, så. Fixa allting själv nu. Nämen. Alltså, vi tar en liten paus tills vi har satt upp de där pinnarna. Ah. Sista gruppen. One pause and we're on later. Vi har kommit. Så här långt. Så här långt. Vi är klara! Surprise! Motherfucker! Nej. Jag ska göra. Men vet du alltså, det betyder? Jag vet inte du eller? Jag lärde mig det. Åh, det är inte så lite här. Egentligen ska man sätta upp över den där, men det blir alldeles smart. Så här ser det ut i. Jag har redan visat. Det är ganska bra. Det är bra, så här ser det ut. Och här ska vi sova i natt. Och ingen får hindra oss från att sova i natt. Och vi ska fixa sovsäckar. Ja. Så vi tar en liten paus tills vi har gjort det. Den är god. Ja, nu är vi tillbaka. Det här behöver man när man ska kampa. Ja, men... Så, titt med din paus.